God afton och shalom vänner. Profetisk uppdatering 6 februari 2024. Jag är lite sen idag ser jag, men jag har varit upptagen med annat. Och jag vill börja med ett bibelord från Ordspråksboken 13 och vers 11. Lätt fånget är lätt förgånget, men den som samlar efter hand får mycket. Det här är ett ordspråk som används av gemene man så att säga. Lätt fånget, lätt förgånget. Som många andra ordspråk vi har är hämtade från Bibeln. Tänk om alla gängkriminella och andra ekonomiska brottslingar ville lära sig det. Och detsamma gäller nazisterna i Gaza. De har roffat åt sig miljarder dollar till egna fickor och till sina egna familjer och släktingar och kompisar och allt vad det är, och till vapen och terror. Nu bombas det sönder av en försvarsarmé, IDF, Israels försvarsmakt, som jag vågar säga att Gud är med, eftersom de försvarar sitt land Israel som Gud kallar mitt land och som han har gett åt det folket, det judiska folket, ett antal 1000 år tillbaka i tiden. Men visst är det så att det väldigt ofta handlar om pengar, snabba pengar, stora klipp vill man ha. En del spelar och fastnar i spelberoende, eller speldjävulen som man brukar säga allmänt. Och tror att för man vill vinna de där stora pengarna snabbt och enkelt, men ofta tyvärr så för väldigt många så går det åt motsatt håll. Man kanske spelar bort allt man har och äger. Och som det här bibelordet säger så kan man förlora det man har lika snabbt. Det gäller alla. Först och främst oss som tror på Gud, som tror på bibelordet, som vill leva så som Gud vill i Guds vilja. Men det gäller faktiskt alla människor, tror jag. Den som samlar efter hand får mycket. Det handlar om att vara ärlig, sköta sig, göra det man kan, arbeta om man kan och är i arbetsför ålder. Helt enkelt att man lever ärligt och uppriktigt. Betalar sin skatt, betalar det man ska och så vidare. För det som görs på ett oärligt sätt har aldrig Guds välsignelse med sig. Och det tror jag gäller alla människor faktiskt, även de som inte tror. Därför att Gud vill att människan ska förstå att ärlighet varar längst. Det fick man lära sig som barn. Ärlighet varar längst. Och den som sköter sig och lever ordentligt, där finns en välsignelse över det. Så det tror jag praktiskt sett gäller alla människor. Och därför så gläds vi åt att dessa tunnlar och dessa vapenförråd i Gaza förstörs och tas om hand av IDF. Och vi önskar all framgång emot denna ondska och terrorism. Fortfarande har terrororganisationen Hamas 136 civila, oskyldiga israeler som gisslan i alla åldrar. Och vi hoppas ju, som framförallt deras närmaste anhöriga, att de lever i gisslan. Men man tror tyvärr att minst 1/5 är dödad. Hur mår de som var gisslan efter att de blev fria? Jag har haft med ett par videor tidigare med före detta gisslan då, som berättar hur det var i skräck
skräcken som det var att vara gisslan hos dessa och hur de mår idag. Det är ju ändå väldigt kort tid efter. Men det kommer en video här med den här lilla tjejen som jag tror att ni kommer att känna igen. För hon var med ofta där på när vi har lagt ut video från gisslan när gisslan blev fri. De som blev fria. Pappan trodde att hon var död från början, att hon var mördad av Hamas. Och han föredrog faktiskt det, yttrar han i israeliska nyheter. Han föredrog att hon var död än att hon hamnade hos dessa onda, grymma människor. Men det visade sig sen att hon var kidnappad och levde. Och när hon blev frisläppt så var pappa naturligtvis överväldigad och glad och lättad. Och han berättade då att hon bara kunde viska. Därför att de levde ju under ständigt hot. Gisslan och de som är där såklart. De får inte prata högt, de får inte gråta, de får inte göra några högre ljud därför att IDF och Israel har avlyssning. Och kan då lokalisera var de finns. Så att under dödshot så tvingas de att vara tysta och de fick bara viska till varandra. Och här kommer nu en video med pappan som berättar hur hans dotter mår idag. Han berättar varför hon inte var med på videon som var tänkt. Så att det här är inte någonting som... Det här traumat som de har gått igenom, det tar tid, förstår man. Men det är väldigt, väldigt bra att få se in i bara en människa. Detta gäller så många som är drabbade. Och anhöriga, så otroligt många. Och vänner. Detta är att få se hur mår denna enda människa. Bara det är en tragedi. Men vi kan be för dem. Be till Gud att de får hjälp, att de får bli läkta och få må bra. Och komma över detta svåra, hemska de har gått igenom. Det kommer en video efter den sen. Som beskriver med kartor var Houthi-terroristerna håller till. Och det tyckte jag väldigt intressant att se. Vi får veta att det inte bara är världshandeln som är hotad. Genom Houthiernas attacker mot fartygen utanför där i sundet. Utan också vilka risker som finns för att 25 000 kilometer långa kabelnät måste skyddas. Som annars kan leda till stor ekonomisk kris och ett globalt problem med tillgång till internet. För vissa kablar ligger på bara 100 meters djup i sundet som skiljer Afrika och Asien eller den arabiska halvön där bland annat Jemen ligger. Och man patrullerar nu för att skydda de här kablarna. Får man också se var alla de här kablarna går på havsbotten över hela jordklotet och det är väldigt intressant tycker jag. På videon visas också var amerikanska stridsflyg vedergällde Houthiernas attack som dödade 3 amerikanska soldater och skadade närmare 40. Och vi har ju fått höra att det är bara början på vedergällningen. När USA slår tillbaka, vilket är fullt förståeligt. Och kanske är det som Amir Sarfati sa för ett par veckor sedan. Eller skrev på Telegram att dessa hotier, de är ju väldigt oberäkneliga. Och därför väldigt farliga. Därför att de är väl för det mesta påtända på cats. De här bladen som ger berusning, alltså fungerar ju som narkotika. Ja, det är sjukt. Men det är vad de här videorna handlar om och det är intressant information. Tycker jag, hoppas ni också tycker det. Så jag tackar för mig för idag och önskar er Guds välsignelse och shalom. She told me that they were threatened with a knife to be quiet. If you don't be quiet, we'll kill you with this knife. That's an awful vision in your head as a parent.
that she lived through that terror. She has the odd panic attack, like today. She was going to be sitting beside me, and at the last minute she had a panic attack. She's reverted back to whispering. היית רוצה לחזור לבארי? מצד אחד זה ממש, אבל ממש קרוב לקופסה, איך שאומרים. קופסה זה עזה? כן. מצד שני, יש שם את כל החברים. אז אני לא יודעת. My dream for Emily is that one day she completely recovers. No more panic attacks, no more whispering. To feel secure mentally, emotionally. I hope she has a healthy, happy, normal life like any parent wants for their kids. Welcome to the Barron Global Channel. Yemeni Houthis have struck a key facility. With this development, the Houthis have taken a step that could potentially collapse the world economy. The revenues of the Suez Canal, one of the world's most vital trade routes, have almost halved. This is because, following the Houthis' targeting of civilian ships, many trading companies have now stopped using the Red Sea. Consequently, trade ships are forced to take a longer route, circumventing the entire African continent. Due to Houthi attacks occurring in the critical Bab el-Mandeb Strait of the Red Sea, trade ships have refrained from using this point. Furthermore, the Houthis are not only targeting trade ships in this area, but also attempting to attack warships belonging to other countries' navies. In response to this situation, naval vessels affiliated with the United States and the United Kingdom are constantly striving to stop the Houthi attacks. According to the latest developments, the Houthis attempted to launch missile attacks on US warships patrolling the Gulf of Aden with anti-ship missiles. However, the warships successfully managed to intercept and halt the Houthi attacks. Given this situation, the coalition directly initiated a large-scale air operation targeting the anti-ship missile ramps used by the Houthis. 4 anti-ship missiles, ready to be launched against ships in the Red Sea, were successfully destroyed during the airstrikes. Due to the continuous Houthi attacks with anti-ship missiles on passing ships in the region, the coalition also launched an intense attack on the missile production facilities of the Iran-backed groups. The 6 weapons manufacturing facilities in Yemen, jointly used by the Iranian Revolutionary Guards and the Houthis, were successfully targeted by British and US warplanes. Additionally, the point where air defense systems were located in the western part of Yemen was hit by cruise missiles launched from warships. Local sources in the region noted that there were numerous unmanned aerial vehicles in the area during the operation, indicating that the coalition provided real-time intelligence. Reports also revealed that cruise missiles launched from warships were precisely targeted with spot-on accuracy, thanks to the laser designation by UAVs. Following the attacks, all 6 weapons manufacturing facilities were rendered completely unusable. This includes the point where the anti-ship missiles used by the Houthis in their Red Sea attacks were produced, which has now been destroyed. In the aftermath of the attacks, Iran-backed groups have shifted from using anti-ship missiles to employing sea drones. Explosive-laden drones, detected after passing through the Bab el-Mandeb Strait, are now being intercepted by coalition warships, including those manufactured by Iran. According to emerging reports, 2 sea drones identified in the western part of the Gulf of Aden, along the international trade route, were successfully detected and destroyed by US warships. However, the difficulty in detecting Houthi sea drones poses a significant challenge for the fleets within the coalition. It is a known fact that the Iranian Revolutionary Guards have been supplying weapons to the Houthis since 2014. Current reports indicate that Iran is actively attempting to provide continuous arms support to Yemen. In recent events, the coalition stopped and searched a fishing boat traveling from the Gulf of Aden to the Red Sea. Numerous Iranian-made weapons and ammunition were discovered in the hold of the fishing boat during the search. Consequently, unmanned aerial vehicles, UAVs, affiliated with the coalition began patrolling the port city of Al-Hudaydah, known as the main stronghold of the Houthis.
This increased surveillance is a response to the revelation that Iran is attempting to clandestinely send weapons to the Houthi port city. Interestingly, recent reports suggest that the sea drones used by the Houthis are supplied by Iran. There are claims that a ship secretly reached Al Hudaydah from among the coalition warships, containing numerous sea drones. As a result, the Houthis are currently reported to be using these Iranian-made sea drones. On the other hand, a global sabotage threat has been issued by the Houthis. Houthi sources stated that they could carry out new sabotage activities crucial for the transfer of financial data, potentially causing significant damage to the global economy. The submarine communication and internet cables in the Red Sea have become the new target for the Houthis. Yemen strategically holds a crucial position for the passage of submarine internet cables, with the Bab el-Mandeb region serving as a vital transit point, not only for ships but also for submarine cables. While the Houthi organization has not explicitly expressed intentions to harm the cables, Houthi-affiliated sources recently shared a map of the cables in the Red Sea. Additionally, Houthi sources mentioned that cables connecting to all regions of the world pass through this point, turning the Bab el-Mandeb location into a new target for the Houthis. These cables serve approximately 95% of international data and communication, including daily financial transactions valued at around $10 trillion. The Bab el-Mandeb, where the entire global digital infrastructure converges, is of significant importance worldwide. Even partial damage to these cables could disrupt internet access and lead to significant global economic disturbances. The cables, usually as thick as a water hose and positioned at a depth of 300 meters, are highly sensitive to damages caused by ship anchors and earthquakes. Officials have reassured the safety of the 25,000-kilometer cable network due to the Houthis' technological limitations, as they lack the necessary submarines to access the cables. However, the need for highly advanced submarines to locate cables is reduced in certain areas where the cables are only 100 meters deep. In 2013, 3 divers in Egypt attempted to cut cables that provided most of the internet capacity between Europe and Egypt, leading to their eventual arrest due to their attempt to cut cables near the port of Alexandria. Following this incident, there are reports suggesting that, like the divers in Egypt, the Houthis may attempt to cut internet cables at certain points. If the cables are cut by the Houthis, it could lead to a major economic crisis and a significant global internet access problem. For this reason, unmanned aerial vehicles and warships affiliated with the coalition have started patrols at points where the cables are located. Additionally, neighboring countries near the region are engaging in discussions with the Houthis to prevent possible attacks on the cables. According to Houthi sources, US and British warplanes targeted the north and west of Yemen. These attacks on crucial points for the Houthis resulted in 15 explosions. In the city of Hodeidah, located in the west of Yemen and serving as a key port for the Houthis, 11 explosions occurred. These explosions led to a significant fire in the storage areas of the port, with Houthi sources indicating that the main source of the fires was ammunition. Additionally, in the northern city of Saada in Yemen, 4 attacks resulted in the targeting of points where air defense systems were located. Following the explosions, Houthi sources refrained from providing information about casualties resulting from the attacks.